Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Idag så kommer en liten speciell video, eller vet fan om det är en speciell. Ni kommer typ en halv vlogg. Sen träffar jag på någon galen balines inne på apoteket. Jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon i alla fall. Och innan videon börjar så får ni jättegärna lämna en like. Prenumerera också jättegärna på mig. Kommentera någonting nedan. Och ja, det är väl typ det. Så kör vi igång med videon nu direkt. Alla på den här resan tror att vi är gay också, att vi delar såhär sovrum och allting. Och då kommer vi såhär två unga killar, de fattar ingenting. Alla är såhär, det var en kille som bad mig smörja in Pontus igår på Beach Club. Han bara, oh, you can rub it in. Och jag bara, aha, jag hoppar nog över det, tack. Okej, vi fick inte checka in på hotell för vi var lite för tidiga. Men nu så tänkte vi gå ner till stan, eller jag vet inte om det är stan, men alltså det som är city här i Bali. Och på vägen, vi såg lite sånt här också. Folk sitter i den här floden och fiskar, kan visa här. Jag vet inte ifall någon får napp. Jag kan fråga. Excuse me? Nej. Jag tror fan inte att de får fisk. Eller? Har han fått napp? Nej, han har fastnat i trädet. Fan, jag glömmer att han fastnat i trädet. Kolla här. Han fick napp i busken. Jag trodde han fick napp, på riktigt. Nej, han fastnade. Tyvärr. Men vad är det för fiskar som är i det här havet? Det är ju inte abborrar liksom. Det här är typ det godaste jag vet. Hello bro. I want to buy acai bowl. Here? Yeah, here. Okay. What flavor? Strawberry. Strawberry. And what size? Normal. Medium. Medium. Yeah. Här har vi den. Fan vad nice, eller jag har aldrig käkat så här. Jag har käkat i Sverige, men jag har aldrig käkat utomlands. Det kanske är godare utomlands, eller äckligare, jag vet inte fan. Vi får se. Det där är nice alltså. Jävligt nice. Det är ju typ som glass som inte är lika söt, plus att den är fett nyttig. Så nu ska jag sätta mig och käka upp den här, sen så ska vi väl gå runt lite på stan, eller vad ska vi göra? Kolla gågatorna. Jag vet inte, se vad som finns. Ja, vi har varit här typ så här 3 dagar, så vi har inte jättebra koll på Bali än. Så det är, alltså, det är ett fett roligt land att utforska, men det är så här krångligt att ta sig till ställen också. Vi vill ju till apor och åka sån här gunga, det fick jag reda på också. Alltså, det finns en gunga som går i djungeln, såhär skithögt typ av marken. Det kan också vara skitkul, det ska vi göra. Okej, vi var ute och gick på stranden på väg till åka till hotellet. Kolla vad vi såg. Ey, vad är det här för fisk? Det är sån här som hittar Nemo. Visst är det? Ey, vad sjukt! Det är sån här, en sån fisk, blåsfisk. Ey, jävlar vad stört! Wow! Ey, vad sjukt! Okej, vi har precis fått nyckeln till hotellrummet. Och det här hotellrummet är jävligt nice. Det är inte det största, eller inte vad jag har sett. Badrummet är fan stort, vi kom precis in här. Men här har vi utsikten, alltså vi har precis. Man kan liksom gå härifrån in till poolen. Och så fattar ni hur nice. Så kan man sitta här, här har vi sängen. Alltså det här är stört. TV. Ah, bow. Vad fan har vi här inne då? Ah, garderob. Kolla då. Spegel. Oj, oh, jävlar! Hallå, det är stort då, alltså. Ey! Ey, det här är maxat. Do you want my bag? Yeah, bag. Påse. In Swedish, påse. Påse? Påse. Påse? Påse, bag. Påse. Yeah. Okej, vi har gått runt och letat efter så här balinesisk godis eller indonesisk godis, men vi hittar ingenting och grejen är, folk undrar varför det är balinesiskt, för grejen är, folk här kallas balineser. De säger det själva i deras Instagram-videos. Men nu tänkte jag att istället så köper jag. Hey brother, your strongest chili noodles, which one? Chili noodles? Yeah, extra chili. Jag ska köpa chili noodles och göra en mukbang när jag käkar chili noodles. Chili is my best friend. Vi träffade en artist. It's a singer, Balinese singer. Super famous. No, the one like Indonesian singer. Indonesian singer, you. Yeah. You can you show? No. You get signed for me. Talisha! No, Tabisa! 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 And you! My friend, the good for the Dangdut singer. Dangdut singer! Yeah, Dangdut, like that one. Yeah, like that one, yeah! Jag fattar ingenting alltså med det här. Yeah! No. You know this one, this is Sweden's Justin Bieber.
this guy. Oh, really? Yeah. He's a YouTuber in Sweden. This guy. Yeah. So you want to sing on his YouTube channel? No. Maybe you give me money. I can. Alright. How much money? 10. I give you 10 million. No. Just kidding. Be a little bit, little thing, little song. No, maybe my friend. Masuk YouTube channel cai. Galang lah. Galang gang. Kan du få dö här borta? No. Cai masuk YouTube channel cai. Vad sa du? Vad sa du? Va? No. Varför? Pardon? Varför? Varför? I don't understand. Jo, det är klart du förstår. Va? I'm talking Swedish. My friend asks you. Min kompis hjälper dig, okej. Min kompis hjälper dig. Mikko? Aku gak ngerti, dia pakai bahasa India. Aja kamu bali mig. Va? Vad sa du? Hur mår du? Hur mår du? Aku gak ngerti, dia menang apa? Yeah. I'm talking Swedish. Are you from Sweden? Oh, Swedish. And India. Pasti aja dia bahasa Bali mo. Bali mo. Bali. Bali. You want to speak Bali? You want to speak Swedish? No, because we. Hur mår du? Hur? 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 Mår? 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 Du? Du? How are you? Hur mår du? Hur mår du? Jag heter? Jag? Heter? Jag heter? And your name? Nariati. Your name, Nariati. My name is, jag heter. Jag heter Nariati. Yeah. Now you're Swedish. Oh. Yeah. Give me money. Hon är fan hög eller någonting. Hon är apoteket ju. Hon jobbar på apoteket och beter sig såhär. Tabletter i backstage. Jag tror att de här har tagit, hon har tagit någonting alltså. Hon har tagit jävligt mycket av någonting. What? No. Yeah. Betala mig för det. Okay, I pay now. And do you have, I get a mug bet. You see, mug bet. You see here on my leg? Oh, from the mosquito? Yeah, mug bet. Mug bet. You feel itchy? Yeah, mug bet. In Swedish, mug bet. Mug bet. Yeah. In Bali, legu. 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 Gugut legu. Gugut legu. Gugut. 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 Legu. Legu. Galak galak. Galak. Cok krim cok. Cok krim cok. That one the name is cok. Cok. No. Celulu. You know. No. No celulu. Celulu. Sabrera. Sabrera. Nariati. Sabrera. Alltså hon är helt galen den här tjejen alltså. Jag mår krim. Jag guttlar du. How old are you? Me? 15. No. You ask my old? Yeah, how old? 29. He wanna take you out for a day. I have two children. Oh, cool. He can be the new daddy. Oh, stepdad, stepdad. You married? Nej, så kan jag inte säga. Hallå, hon kommer tro att vi ska gifta oss nu. You're gonna be famous in one week. Oh. Yeah, what's your Instagram name? You want followers on Instagram? What's the name maybe? You want followers? You? Yeah. Okay, tell your Instagram name. Apa nama Instagram ku ya? Mama Ori. Mama Ori, okay. Yeah. Go följ Mama Ori. Yeah. Gå och, in och följ Mama Ori. In och följ. Ja. Can you say? In och följ. In och följ Mama Ori. Yeah, in och följ Mama Ori. Jag kommer länka dig ner där om jag hittar det. Alltså, här är segerdansen. Can you
Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Ni får jättegärna kommentera vad ni vill se för typer av videos från Bali, för det är jättesvårt att filma. Alltså, det är inte svårt att filma, men det är svårt att veta vad man ska filma för att det är så konstig miljö liksom. Så kommentera jättegärna videoidéer på videos som ni vill att jag ska filma ifrån. Jag stannar här i ungefär en vecka till, så jag har lite tid att filma. Jag kommer surfa lite nästa vecka. Det kommer jag filma och så vidare. Så jag hoppas att det blir fett alltså. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon, så får ni ha det så jävla bra, så ses i nästa video.